Shalom, shalom, shalom. Bättre Xavier Amlach, kan jag säga kom. Shalom Guds församling, Guds frid till er. Lomrma nezma allt zkhowna hivot kal hizna metsina lana. Och idag har vi förberett det levande ordet för den här dagen. Lom nkafolok al kull gize meመስgan dbeli. Så dagens titel som vi kommer ha det är alltid i tacksamhet. Kull gize meመስgan av hivot important. Att alltid vara tacksam är viktigt i livet. መጽሐፍ ቅዱስ ቀዳማይ ተሰሎንቄ 5:18 I första Thessaloniki brevet kapitel 5 vers 18. እዚ ምእንታኹም ብክርስቶስ ኢየሱስ ፍቃድ አምላኽ እሞ በሁሉ አመስግኑ ይላል። Och tacka Gud under alla livets förhållanden. Detta är Guds vilja med er i Kristus Jesus. ናይ እግዚአብሔር ፍቃድ Guds vilja, በክርስቶስ ኢየሱስ በሁሉ አምላኽ መመስጋኒ det är i Kristus Jesus, tacka honom för alla omständigheter. ስለዚህ ካብ ምስጋና ተዳወጽና ካብ ፍቃድ አምላኽ ንወጽአለና ማለት እዩ። Så om vi går ut från tacksamhet, det betyder vi går ut från Guds vilja. ምክንያቱ ፍቃድ አምላኽ ኩሉ ጊዜ በክርስቶስ መመስጋኒ Och det är för att Guds vilja alltid är att vara tacksam och prisa Gud i Kristus Jesus. ንምንታይ ተዳኢልኩምኒ Om ni frågar varför, በክርስቶስ ነመስግኖሉ በርዴ ነመስግኖሉ ነገር የለም። det är för att i Kristus har vi endast saker att vara tacksamma i. Det finns ingenting som vi inte kan vara tacksamma i. በክርስቶስ ኩሉ ጽቡቅ ኮይኑ I Kristus har allt blivit vackert. እንተ ደኣ ንዕኡ ክትርእይዎ ጀሚርኩም Om ni börjar kolla på honom, ውሽጥኹም ብምስጋና ክመልእ እዩ። då kommer er inre fyllas i tacksamhet. በክርስቶስ ዘሕዝን ነገር የለን። Det finns ingenting som kan göra er ledsna i Kristus. በክርስቶስ ዝጎደለ ነገር የለን። Det finns ingenting som saknas i Kristus. በክርስቶስ ዘሎ ህይወት ኣዝዩ ሙሉእን ጽቡቕን ህይወት እዩ። Det livet som finns i Kristus, det är fullt och vackert bara. ስለዚ እግዚአብሔር አምላኽ ኩሉ ጊዜ ኣብ እነመስግነሉ ህይወት ኣእቲና እዩ። Så Gud har satt våra liv alltid i ett liv där vi kan prisa och tacka han alltid. ስለዚ ኩሉ ጊዜ ከይቋረጽኩም ኣመስግኑ። Så alltid utan stopp tacka honom. ኤፌሶን ምዕራፍ 5 ካብ 18 ክሳብ 19 Efesierbrevet kapitel 5 från 17 till 18. ካብ 18 ክሳብ 19 Från 18 till 19. ዝርገት ኣለዎ እሞ ብወይኒ ኣይትስከሩ ግናኸ ብመዝሙርን መስጋናን ብመንፈሳዊ ቅነን ብልብኹም ንጎይታ እናተቀኒኹሙሉን እናደረስኩሙሉን ንሕድሕድኩም እናተዛረብኩምን መንፈስ ይምላኩ። Brusa er inte med vin, sådant leder till ett liv i laster. Låt er istället uppfyllas av anden, så att ni talar till varandra med psalmer, hymner och andliga sånger och sjunger och spelar för Herren i era hjärtan. ሪኢኹም ኩሉ ጊዜ ብምስጋናን ብመዝሙርን ድተመልአ ህይወት እንተ ደኣ ኣለና ኮይኑ Ser vi, om vi alltid har ett liv som är fyllt av psalmer och sånger, ከይቋረጽና በመንፈስ ቅዱስ ክንምላእ ክንጅምር ኢና። då kommer vi utan stopp fyllas konstant av den heliga ande. ልክዕ ከምዚ ሞቢል ቻርጅ ምስ ገበርካያ ንብዙሕ ነገር ትጥቀመላ። Så som en mobil när du laddar den blir nytta för många saker. እቲ ኣብ ውሽጥና ዘሎ ማንነት Vår inre identitet, በመንፈስ ቅዱስ ቻርጅ ብዝኾነ መጠን med det måste bli laddat av den heliga ande. ብዙሕ ክቡር ነገር ክገልጽ ይኽእል እዩ። Då kommer den kunna ta fram värdefulla saker. እዚ ግን ኣመስገንቲ እንትኾንኩም Men det här är endast om vi är folk fyllda av tacksamhet. ክትጉዩ ከለኹም När ni är i sorg, ካብ ምስጋና ክትወፁ ከለኹም när ni går ut från tacksamhet, ብመንፈስ ቅዱስ ኣይትምልኡን ኢኹም። då blir ni inte fyllda av den heliga ande. እንተ ደኣ ምስጋና ተመሊኩም Men när ni är fyllda av tacksamhet, እንተ ደኣ ንኣምላኽ ትዝምሩ ኮንኩም men om ni lovsjunger Herren, መንፈስ ቅዱስ ክመልአኩም እዩ። då kommer den heliga ande fylla er. ሽዑ ካባኹም ጥበብ ክወፅ እዩ። Då kommer vishet komma ut från er. ካባኹም ጽቡቕ ኣይድያ ክወፅ እዩ። Det kommer bra idéer från er. ካባኹም ዝበለጸ ህይወት ክወፅ እዩ። Då kommer ett bättre liv från er. ብዝተመላእኩሞ መጠን Med det mått ni blir fyllda, መንፈስ ቅዱስ ኣብ ህይወትኩም ክሰርሕ እዩ። då kommer den heliga ande vara verksam vid er. ስለዚ Och därför, ናይ ክብሪ ህይወት ንኽትነብሩ för att leva ett värdefullt liv, ኩሉ ጊዜ ብክርስቶስ ኣመስግኑ። så gläd er och tacka alltid i Kristus. መዝሙር ዳዊት I Psaltaren, ምዕራፍ 7 ጥቕሲ 17 i kapitel 7, vers 17, ንእግዚአብሔር ከም ጽድቁ ከመስግኖ ነቲ ልዑል ንስም እግዚአብሔር ክዝምሮሉ ኣብ ናይ ስፔንስካ ቨርስ 18 ያደለ i vers 18. Jag vill tacka Herren för hans rättfärdighet och lovsjunga Herren, den högstes namn. ሃሌሉያ ንእግዚአብሔር ስለ ጽድቁ ንእግዚአብሔር ስለ ስሙ ንእግዚአብሔር ስለ ግብሩን ዕቤቱን ኩሉ ጊዜ ነመስግኑ።
Låt oss alltid tacka och ära Herren för hans rättfärdighet, för hans namn, för hans storhet. كلكم إيدكم على إيدكم. Lyft upp alla era händer. እግዚአብሔር አቦ በልዎ Säg Herren Gud, ስለ ፍቅርኻ för din kärlek, ስለ ጽድቅኻ för din rättfärdighet. የመስግነካ ኣለኹ Jag tackar dig ምሳይ ስለ ዝኾንካ för att du är med mig, ካባይ ስለ ዘይትፍለጥ för att du inte skiljer dig från ክብሪ mig. ይህበካ ኣለኹ Jag ger dig ära. በክርስቶስ ኢየሱስ I Kristus Jesus, ውሉድካ ስለ ዝገበርካኒ för att du har gjort mig ditt barn, ስለ ዘጽደቅካኒ för att du har gjort mig rättfärdig. የመስግነካ ኣለኹ Jag tackar dig. ንስኻ ኣምላኸ ኢኻ Du är min Gud. ኣሜን Amen. ንጎይታና ኢየሱስ ክርስቶስ ደይ ተቐበልኩሞ Ni som inte har tagit emot Kristus እዛ Jesus, ሓፃር ጸሎት ጸልዋ be den här korta bönen. ኢየሱስ Jesus, ስለይ ከም ዝተሰቐልካ för att du har dött för mig, ዕዳይ ከም ዝኸፈልካዮ för att du har betalat priset för mig, ከም ዝሞትካለይ för att du har dött för mig ብሳልሰይቲ መዓልቲ ከም ዝተንሳእካ och på tredje dagen vaknat upp från döden. ይኣምን ኣለኹ Jag tror på det. ኣብ የማን ኣምላኽ ከም ዝተቐመጥካ Att du sitter på Guds högra sida. ይኣምን ኣለኹ Jag tror på det. ንስኻ ኣምላኸ ኢኻ Du är min Gud. ንስኻ መድሓኒ ኢኻ Du är min frälsare. ካብዛ ሰዓት እዚኣ Från denna dagen, ሓድሽ ፍጥረት jag är en ny skapelse. ውሉድ ኣምላኽ ኮይነ Jag är Guds barn. መንፈስ ቅዱስ Den heliga ande. ንዓና ውሽጠይ Kom i mitt liv. ኣሜን Amen. እዚኣ ድጸለኹም ብስፔስካ ትዛረቡ ብትግርኛ ትዛረቡ ኣብዚ ብታሕቲ ዘሎ ናትና ዌብሳይት ወይ ኣብ ፌስቡክ ወይ ኣብ ቴሌፎን መልእኽቲ ስደዱልና Ni som har tagit del av den här bönen, ni som pratar svenska eller tigrinja, ta del och kontakta oss från den information som finns och informera oss. ክንሕግዘኩም ኢና Då kommer vi kunna hjälpa er. ሻሎም Guds frid.